Örebro vinner med 5-2 på hemmais och det är Karlskrona som har gästat här ikväll. 5-2, ganska stora, sköna siffror förstår jag en sån här fredagkväll. Ja, det känns riktigt skönt. Det var ju lite tajt där, stod 3-2 länge. Och andra matcherna har vi förlorat sådana här matcher, men nu lyckas vi vinna och bli 5-2, så att det var riktigt skön känsla. Inledningsvis så ligger ni under med 1-0 efter kanske 10 minuter in i första perioden. Vad var det som inte riktigt stämde då? Det var lite osäkert. Vi åkte och funderade istället för bara köra. Så att, fick ju de in ett mål där vi gjorde en liten indianare där. Så att, ja, men vi jobbade tillbaka och fick in 1-1 slutet av perioden där. Så att det var riktigt skönt. Vad var det som fick matchen att vända, tycker du? Det var väl att vi inte började slarva. Vi började spela kanske lite ännu enklare då kanske. Och, jobba hårt och vi hade ju en del chanser och sådär. Så sätter vi dem liksom och så... Ja, vi krånglar inte till det liksom. En som satte sina chanser var ju du idag. 2 mål, grattis till dem. Berätta lite om målen. Ja, det är ju Jared som passar till bägge. Och det första kom vi 2-1 och han fintar iväg backen och lägger, så jag kan lägga in en öppet mål. Och andra är i powerplay där han lägger in så jag kommer in på bakom mål där och målvakten är helt borta. Så det är bara att lägga in den. Det låter så enkelt ibland. Ja, det är enkelt ibland. Och ibland är det inte enkelt. Så är det. Vad tycker du att ni ska ta med er från den här matchen och fanns det någonting som kanske var mindre bra idag? Mindre bra är väl att vi blir lite ängsliga och ja, egentligen slänger iväg pucken när vi kan hålla den lite. Lite svårt att förklara det på annat sätt, men att det är, ja, försöka hålla pucken, hålla den innan laget och ja, försöka göra det lite mer helt enkelt. Och vad var bra? Att vi gjorde mål, framförallt. Härligt, då tar vi med oss 5 mål från matchen här ikväll och så ser vi fram emot nästa match. Vilka möten är nästa gång? Ja, jag vet faktiskt inte, man ska väl. 15 har ni i alla fall match hemma, det vet jag. Ja, jag vet inte. Asplöven kanske.